ligga ute kan såklart vara jobbigt när man måste lämna familjen. Men på ett sätt så är det som att åka iväg till sin andra familj på jobbet. Hej, tjena. Tjena, jag är vaken. Jag åker hemifrån precis nu. Så. Ingen vecka är en andra lik i den här branschen, vilket är det roliga. Oftast är jag verkstaden och sköter underhåll. Men ibland behövs jag som support på plats också. Ibland glömmer man nästan att man är på jobbet. Vilket är lite roligt eftersom att det vi bygger är ganska speciellt. Ibland handlar det om saker som ska stå kvar upp mot 80-100 år. Det är väl det som infrastrukturen egentligen handlar om. För tillfället här så håller vi på att armera en pelare till den här fångdammen. Som vi ska dubbla sedan för att det ska se ut som det där innan vi gjuter. Det är utmaningen att få allt det här att samspela som gör det så kul i slutändan. Även om vi alltid anländer med en tydlig plan och ritning så inser man ibland att man måste tänka om. Då är det skönt att vi kan ta ansvar för det direkt på plats med teamet. Det känns alltid som att vi spelar i samma lag, med samma röst och samma mål. Vi gör verkligen det här tillsammans, alltid med öppen kommunikation och högt i tak, mellan ledning och oss som är på plats. Det finns en annan typ av tacksamhet i den här branschen eftersom att vi är ansvariga för samhällsbygget. Det vi byggt finns alltid framför oss i slutändan liksom. Det här jobbet tar oss till så många olika platser i Sverige också. Jag älskar att åka runt och utforska alla små vägar runt om där vi bor medan vi ligger ute. Man kan känna sån stolthet. Ibland åker runt med mina barn, pekar på någonting de har varit med och byggt och säger: "Titta vad pappa varit med och gjort."